Tusen tack! Och sluta spela! Tusen tack! Min är en skyskrapa. Åh, jordbävning. Haha, häftigt. Min är en blixt. Vad tycker du? Den är häftig. Ska vi gå ut och sjunga häftig stilsången nu? Hur går häftig stilsången? Häftig stil, kommer med en häftig stil, häftig stil. Häftig stil, kommer med en häftig stil, häftig stil. Häftig stil, kommer med en häftig stil. Häftig stil, kommer med en jättefin stil. Häftig stil, kommer med en häftig stil, häftig stil. Apple, gissa vad? Du är klar med vår låt. Kolla in. Vi ska ha ett hus party. Hus party. Vi ska ha hus back party. Hus party. Vi ska ha hus back party. Hus party. Vi ska ha hus. Den här låten kommer bli en succé på vårt hus party. Ja, alla kommer skaka rumpa. Föreställ dig. Och ta det lugnt så ta det steg för steg. Varje dag som går så tar vi några fler. Har ingen aning om vart vi ska gå. Men vi gör ingenting för vi lunkar på. Och vi kan hitta en väg. Ta det steg för steg. Tack så jättemycket stadsdjuren. Ni är som en familj för oss. Skas, skas, skas. Vi ses imorgon vid samma tid. Där är konstapeln Nugget, gillar min rapdiga fett. Det är fantastiskt! Vad gör du här då? Jag är säkerhetsvakt! Du har inte bara ett jobb, du har två. Sluta! Är lönerna du får så pyttesmå? Sluta och sjung allting! Ja, jag har en familj att försörja. Kan ni ens fatta hur det är? Det kan vi, genom att fantisera. Det är minnesdags, bimsa! Fruktansvärt! Det är hit där! Jag har inte tid med löjliga dagdrömmar! Rätt bog frästar mitt tålamod, instrument om själs! Alltså, hur kan det ske? Inte nog med det! Vårt rockproblem gör mig riktigt steg! Det rimmade! Okej, jag tar över här så kan du gå dit bort. Instrument kräs, alltså hur kan det ske? Inte nog med det, vårt rockproblem gör mig riktigt steg! Instrument kräs, alltså hur kan det ske? Jag ska ha en nugget. Medan du håller på att löjla dig med dina polare här och skett en till instrumentstöd! Åh nej, åh nej! Precis här. Gör ditt jobb, annars sitter jag någon annan. Nu har jag fått nog av det här. Om jag hade inte distraherat för mitt två så hade jag stoppat den där stölden. Så stick jag ifrån bara. Hej, firma där. Vi svävar högt i skyn. Det är en obegriplig syn. Tänk att jag tog mig upp i din. Högt över byn, i den vackra byn. Yeah baby, jag tror på dig. Dags att ge sig av. Du klarar den lilla sparv. Det där måste vara mamman. Förlåt för det där med ugglan. Nu kör vi. Vi flyger. Ja lilla nu, du lämnar mark och gör en volt. Atreyu, jag saknar dig gamle vän. Första klass av mitt säte på ett mån. Men då var vi mindre, ja då var vi för små. Alltså det här är den bästa videon jag gjort idag. Och absolut den mest stabila. Tack Apollonien. När jag säger kvack, du säger kvack. Kvack, kvack. Kvack, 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 kvack. Okej, nu är det din tur. Den här gången tar vi katter och nu ska vi sjunga. Nu säger miau, säger du miau? Ja, ja. Säger miau. Du säger miau. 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 Miau.